veckans utmaning, och det är det som det har blivit dags för nu. Och idag så kommer fyra deltagare att utföra den första utmaningen, den som Daja, Sin och Market deltog i. Man ska slå en straff. Sen en mot en efter målvakten. Och efter det så får man ett skott från nära straffområdeslinjen. Och till slut så får man ett inlägg från höger. Och ett från vänster. Och den som gör flest mål vinner. Och först ut så är det Sara Mattsson. Till mål så har vi Anton Gustafsson. Köra. Är du redo, Sara? Kör! Charlie Broman och i målet Anton Gustafsson. Och naturligtvis